Hej och välkomna till en liten speedbuild som jag bara kände att jag behövde bygga helt plötsligt. Jag köpte ju Sims bowlingprylar eller vad det hette. Bowling, någonting. Och då kände jag att jag inte använt det alls. Så för att få använda det så tänker jag bygga mig en liten tomt. Och det första jag gjorde var att sätta de här egenskaperna på tomten. Och det är tillhåll för tonåringar och fester går bra här. Och vad det nu tredje var, men jag tyckte det skulle passa i alla fall. Jag måste säga att jag tycker att det är ganska så svårt att bygga snygga tomter. Men man gör ju så gott man kan liksom. Och så jag har sett att många börjar så här, att de gör det yttre först. Så jag började lite så, men sen är jag liksom helt... Alltså jag vet inte vad jag ska sätta väggen om jag inte vet vad det är som ska vara innanför och utanför och allting ska vara. Så jag brukar faktiskt börja med att möblera rum och sen bygga rum runt dem. Jag vet inte, hur brukar ni göra? Men självklart så kände jag så här att det är klart det ska vara mer än en sån här bowling... Vad heter det? Bowling lane. Alltså... Sån här linje, ja, whatever. Och några toaletter tänkte jag sätta där. Förut så hade jag såna dörrar som såg ut som så här toalettbåsdörrar. Men de har inte jag kvar i mitt spel. För fundera på att tanka ner dem igen. För jag tycker det passar så bra på såna här offentliga ställen. De här... de här väggdekorationerna var ju väldigt intressanta. Jag vet inte riktigt hur det är tänkt med dem, men jag tycker det har varit ganska bra att sätta dem där i alla fall. Sen den där dörren ska man ju inte ha in till toan. Man vill inte ha ett fönster på dörren. Inte i toan i alla fall. Nej. Sen är det ju ganska kul, alltså det här valet av toalett jag gjorde fick mig att liksom, det genomsyrade mycket av mina tankegångar runt resten av tomten sen, för att alltså den är ju inte så himla fancy. Det blir lite så här, den där toaletten där är lite sjaskig och så här. Så jag tänkte att resten av tomten är inte heller så himla påkostad, utan det är liksom... Ja men tänk så här när man går på någon krog eller något sånt där och man går på toaletten och det är lite så här som man egentligen helst inte vill vara där. Så tänkte jag, men det är lite svårt att få den känslan i Sims eftersom allting är så himla snyggt. Och sen, ja, här höll jag på lite för mycket med de här blommorna kan jag känna. Alltså, jag ville bara ha något grönt grejs på de här bänkarna så att det var liksom blommor där. Men ja, jag var tvungen att googla faktiskt hur man plockar upp den där från golvet, för att jag ville prompt ställa den där vasen där, men det ville inte spelet alls. Och då får man ju trycka på nummer 9 och inte den där knappen. Så, där fick jag upp den. Men en sak jag tänkte säga, det var att jag tänker ju, alltså jag byggde den här faktiskt i sparfilen för Annikas liv. Och så att den här tomten är där redan, så jag kommer nog se till att Annika och Liland eller så åker till den här tomten sen, så vi får prova att spela den också. Men det dröjer några avsnitt för att jag ligger lite före om man säger. Det är ju så här att jag ibland får jag liksom så här ryck och vill spela jättemycket Sims, och då spelar jag in flera avsnitt i taget. Och jag har ju sagt att jag ska inte göra det, för att när jag har jättemycket material att redigera så finns det ju en risk att jag tycker att det är jobbigt och liksom ledsnar. Men jag har två avsnitt kvar att redigera nu, så att det är inte så farligt. Ja, men eftersom jag satte den här tomten som lounge, eftersom det inte finns bowling-typ av tomt, så behövde man en bar och det tyckte jag passade ganska bra faktiskt. Alltså det, så här, jag satte det ju som lounge för att jag tänkte att det skulle passa bra att ha en lounge med bowling. Inte för att jag riktigt exakt förstår vad lounge egentligen innebär, men sådär. Men ja, men man kan ju titta på de andra loungerna som finns i spelet. Och det verkar ju vara liksom så här, men inte disco, men typ någon form av ute... Alltså vad heter det där?
men typ som en pub. Varför heter det inte pub då? Nej, för det går ju inte, för att det skulle ju vara barnförbjudet typ. Kanske. Men usch vad jag kommer av spåret hela tiden. Jag tänkte i alla fall säga att det där golvet som är i badrummet är ju, jag tror att det är från vampyrer. Och jag tyckte det var väldigt snyggt. Helt enkelt. Just det. Jag ville ha något så här terrassaktigt. Alltså jag försöker alltid göra det. Något så här trappor och någon så här platå när man ska gå in på så här officiella tomter. Eller vad heter det? Public lots. Alltså, ja, men såna här tomter som man kan gå till i alla fall. Ni fattar ju. För att jag tycker att det ser ut som, men det ser ut som det borde göra. I alla fall. Och sen, alltså det här staketet. Jag vet inte riktigt varför jag valde det. Men jag såg det och jag bara kände att, alltså det här passar ju. Det är lite så spacigt. Så här, i Västerås där jag bor så finns det ett ställe som heter Strike. Där det finns discobowling. Så det var jag jätteinspirerad av. Alltså jag försökte göra så här att det skulle vara lite discobowling över det. Alltså, för ni ser ju på de här banorna som är, alltså det är ju lite så neonfärger, lite lampor och lite så här snyggt. Så att, alltså, jag fick den känslan bara, så jag tänkte att det måste vi göra. Och discobowling, det är typ helt vanlig bowling, bara det att det är discolampor. Och någon typ av musik. Så självklart så försökte jag ju sätta upp det också sen. Men om man har en lounge så måste man tydligen ha en papperskorg. Så det satte vi där ute. Och då fick jag liksom känslan av att bredvid den papperskorgen, där står det nog en bänk. Det tror jag. Här, så jag satte den där bredvid så här, lite snett för man kan inte ha den rakt. Och sen en sån här buske för jag ville ha lite, alltså, lite foliage. Alltså lite natur och lite så här. Och självklart så satte jag en sån där buske. Och sen satte jag ju, just det, jag la dit det där gräset där. Och jag hade ju Move Objects on, så vi får väl verkligen se ifall det går att använda den där busken. Jag vet inte vad ni tycker, men jag känner så här att på varje tomt så måste det finnas någonstans att woohooa. Egentligen, alltså det måste det inte alls det, för att alltså, tänk dig att du är ute och med någon. Och så känner du plötsligt ett sug, jag måste ha honom här och nu. Jag menar, hur ofta är det verkligen lämpligt? Men alltså okej, människor är ju människor, och alltså så fort det finns en toalett så är det tekniskt sett möjligt att, ja, men liksom få ihop det, om man säger så då. Men i Sims-världen är det inte lika flexibelt. De borde ha det med förresten. Man borde kunna göra en woohoo inne på en toalett. Jag vet inte hur de borde eller hur de ska fixa det, men jag tycker det. I alla fall så här blir det en liten musikhörna. Och alltså, jag satte en mic och ett keyboard och en gitarr. Och grejen är så här att jag tror inte att man kan spela ihop. Men jag skulle gärna vilja att man kunde det. Man kunde ju det i Sims 3. Och då kunde man ha ett band. Och jag tänker så här att Annika vill ju bli en stor artist. Och jag känner så att jag kommer bara ha en serie, hallå. Men i alla fall. Och då har hon hittat den här Anaya som hon sjöng så bra ihop med. Och jag kände att de två kanske bildar liksom ett band så. Så då kanske de kan spela där. Ja, vi kan ju låtsas i alla fall, jag vet inte. Men man måste ha matbord också. Det är lite konstigt att ha det på en lounge, för att det går inte att beställa mat. Eller ja, man kan ju köpa chips i för sig. Det kan man göra. Men, och de där stolarna bytte jag ut sen. Men de matchade de andra stolarna. De matchade barstolarna bara för de var orange. Alltså det var därför jag tog dem. Men åh, den här tapeten. Kolla vad snygg den är. Jag älskar alla tapeter när det är lite så här foliekänsla. Eller vad heter det? Alltså när det blänker så där i tapeten.
Loves it. Så jag är helt förtjust i att det finns så många tapeter och golv som har den där effekten inne i Sims. För jag älskar sånt. Jag hade en sån tapet i min förra lägenhet. Så jag ska försöka få min sambo att komma överens med mig om en sån tapet någon gång. När vi tapetserar om någonstans. Men vi har redan en tapetrulle som ligger i vår garderob. Och inte blir använd för att vi är... Ja. Vi måste göra om elskåpet först. Och det är krångliga. Skitsamma. Det hör ju inte till den här videon, eller hur? Men självklart här... Kolla, bowlingbollar på hyllor. Det fanns ju flera olika sorter som man kunde verkligen variera så här med olika färger och vart de ligger och så här, så att det inte ser ut som att de bara är upprepat. Så det tyckte jag var ytterst bra. Det var inte lika bra med skohyllorna där, men man kan inte få allt här i världen. Jag försökte kolla med om det passar med någon annan färg. Och den där träfärgen, det är lite så här... Ja, men typ, tänk något så här kommunställe där det inte är omdekorerat på länge. Där är det ju kanske så här orange och trä och så här. Och borden står inte helt rakt för att det är ingen som har ställt dem perfekt. Så jag försökte att bara liksom vrida på dem någon grad. Bara för att det ska se lite mer så här ut som att någon människa har ställt dit den. Och kolla här då. Här gör jag en liten så här installation. För att visa att det ska vara en bowlinghall liksom. Jag försökte faktiskt använda de flesta grejerna, eller prylarna, sakerna, innehållet, som kom med bowlingpaketet. För jag tyckte, ja men alltså, ja men jag vill ju använda dem ordentligt, har jag betalat för dem, ska jag väl ha valuta för pengarna. Alltså de där lamporna, jag bara, var ska jag ha dem? Jag sätter dem här ovanför borden. Kolla den här rumsavdelningen. Den var inte så gammal och sjaskig direkt, men den passade in i hela disco-bowling-idén. Så de fick vara där och lysa upp lite grann, för att de lyser ju också. Det är som en lampa, fast det är en rumsavdelning. Man vet inte riktigt vad det är. Det här är i alla fall en scoreboard. Där man skriver upp poängen, eller om det kommer upp automatiskt där på något elektroniskt vis. Jag vet inte riktigt. Men det var ungefär här som jag kom på att hus måste ha tak. Och jag saknar verkligen automattaksfunktionen som fanns tidigare. Jag kommer inte ihåg om det fanns i Sims 3, men det fanns definitivt i Sims 2. För att jag är inte jättebra på att bygga tak, som ni kommer att se. Jag försökte, alltså jag är ändå ganska nöjd med resultatet på det här taket. För det kunde varit värre. Minst sagt. Jag kanske borde ha använt en annan typ av tak där, för det vart aldrig riktigt, riktigt perfekt. Men nu använder jag dem där. Och det här biten av taket är väl mer för symmetri, för att jag använder den andra. För det första, så, ja, nu behövde jag tydligen starta om datorn. I alla fall, det första taket där som jag satte dit, det var ju av den här brutna sorten. Ja, alltså, jag vet inte ens vad taksorterna heter. Det är sånt här V-format, ja men sånt där. Så tänkte jag att jag sätter två stycken på huset så att det blir ett här och ett där, och så matchar det liksom. Och sen så försöker jag få den här mittengrejen att bli dels ett litet tak över den här ingången och dels dölja alla skarvar så att det ska bli snyggt. Alltså det är svårt med tak, så att om ni också har svårt med tak så kan ni ju skriva det i kommentarerna så att vi alla kan må lite bättre över att det minsann inte är så himla lätt. Och här blev det så här fult, så jag behövde dra ut den där biten av taket. Så jag behövde bygga dit en bit av huset så att taket kunde se vettigt ut. Okej, det var väl bra. Men jag var ganska nöjd med det. Alltså jag sätter lite så här panelgrejer längst upp där på taken, eller på gavlarna. Och jag brukar experimentera med lite olika... Ja, men jag brukar ta paneler. Och det är inte meningen att man ska ha dem ute egentligen. Men i Sims-världen så skadar det inte, om man säger så.
De här fina lamporna hittade jag någonstans när jag letade efter lite klutter att sätta runt omkring. Så jag kände att de behöver vara där. Och här kändes det också lite kallt, så lite kaktusaktiga växter kunde väl passa bra. Där kunde jag känna, så att satte dit några. Jag tycker det är svårt att göra saker runt hus så här, för den här tomten är ju mest det här huset, alltså man kommer ju mest vara inomhus när man väl har gått hit. Men jag tycker, oj, där tryckte jag verkligen på fel knapp. Jag tycker det är trevligt om liksom, man kan göra en trevlig fasad och så att det ser, men så att det ser lite realistiskt ut kan man säga, alltså som det skulle göra. Om det fanns en riktig bowlinghall så skulle den inte bara stå rakt upp och ner, utan det skulle ju vara lite så här dekorationer runt omkring. Och där sitter lite sand, och sen så var det för mycket sand så jag ville ta bort lite, och då valde jag att inte radera sanden, utan jag valde att rita dit gräs runt. Jag ser ju nu på skärmen att det finns en suddgrej, men det tänkte jag inte på just då. Och de här lamporna. När kom de? Var det med barnrumsprylar eller? Jag kommer inte ihåg. De är i alla fall så himla fina. Så de försöker jag använda. Och likaså, alltså jag gillar lite så här, ja, somliga kanske skulle kalla det för en hippie-stil. Men jag gillar det verkligen. Så i alla fall, den här väggen såg lite kal ut, så det var därför striden där, den här skylten. Och då blev den andra skylten lite inte centrerad, och så, ja, så då var det så här. Kanter på taken tyckte jag var en bra idé. Återigen den här träfärgen. Man kunde kanske ha valt en mörkare träfärg, så här lite mera 70-tals eller 60-40. Jag vet inte. Jag är jättedålig på de här årtalen som hände innan jag föddes, för jag var inte med. Så jag kommer inte ihåg dem. Men det har blivit dags att försöka sätta ut lite mera lampor, för lampor är viktiga. Och kolla vilka snygga. Alltså det var nästan så jag tog de här, för de är ju de, det var ju de klotformade lampor. Passar väl bra på en bowling eller? Men de här strålkastarna tyckte jag passade bra, eftersom, alltså jag skulle vilja göra en liten scen här. Jag skulle vilja ha gjort en liten upphöjning, men jag vet inte hur man kan göra det. Om någon vet så får ni gärna säga till. Men jag tror inte det går faktiskt, om jag får vara ärlig. Och sen letade jag jättelänge efter någon form av diskolampor. Och var så här, är det här de enda diskolamporna som finns? De här staplarna. För jag hade precis för mig att det fanns så här små bollar man kunde sätta upp på väggarna. Och kanske ställa på golven eller någonting. Men det kanske var Sims 3. Alltså det kan vara så att inte jag kommer ihåg allting i hela världen. Så kan det ha varit. Jag blandar liksom ihop Sims 4 och Sims 3 ganska mycket. Och, alltså, till och med Sims 2 ibland kommer jag inte ihåg om det var det här Sims 4 eller Sims 2. Det är ju lite, det är lite speciellt, för det är ju rätt stor skillnad mellan Sims 2 och Sims 4. Men de där ljuspanelerna i alla fall, de var ju från lyxfest. Ja, men lyxchosen. Jag tyckte de passade bra där i alla fall. De var lite så enkla, oansenliga, men ändå eleganta. Du förstår vad jag menar. Så att, men nu försöker jag mest bara sätta ut så här mer lampor. För det är ju så att ju fler lampor man har, desto mysigare blir det. Och de här små toalettlamporna eller vad det är, de lyser inte så mycket, och därför tycker jag att de är ytterst trevliga att liksom bara sätta, så att man får en, alltså en liten så här toning av väggarna, så att man kan få lite ljus och så. Sen råkade jag springa på den här elvan, eller ja, från vampyrpacket, och alltså jag bara satte henne där, och då såg det plötsligt ut som att hon lägger ut de där små blåa lamporna på golvet, och det var ju ytterst lycka tyckte jag. Så jag bara lät det vara så.
Den här vill jag mest bara sätta ut, den här lilla portalen. Jag var inte helt säker på om den passade där, men på något sätt så, alltså den skar sig inte jättemycket, så att jag lät den vara där. Bara det att jag behövde en bänk. Och först hittade jag inte vilken bänk jag la, så jag tog bara en likadan bänk där borta. Alltså kanske det matchar lite i alla fall, tänker jag. Eller vad tycker ni? Och i det här skedet av bygget så kände i alla fall jag att jag kände hela tiden att ja, men nu är det väl färdigt, eller? Och så bara såg jag, ja men liten detalj till. Här måste det vara lite buskar, för det var lite tomt där. Och den här väggen såg ju fruktansvärt kal ut, så här måste vi sätta upp några tavlor av något slag, eller några affischer eller någonting som såg spacigt ut. Provade med dem där. Prova med den där också, gjorde den stor. Det såg inte något vidare ut, tycker jag inte. Den där kunde ju vara lite så här flipperspelaktig, men ja, det matchade inte. Och den där, nej, passade inte. Och den där var ju jättestor. Hur ska man få plats med den där tavlan någonstans när den är så där stor? Det hade de inte tänkt på. Det känns inte som att det var så genomtänkt. Men det följde ju med de här bowlingtavlorna som dessutom är upplysta. Det är det ni. Så att såna så fick det vara på de väggarna. Det tyckte jag verkade väldigt vettigt när jag väl hade satt dit dem. Och då tog jag bort de där andra affischerna också, för att de passade inte alls då. Sen var jag superpetig med vilken höjd jag skulle sätta dem. Men sen bestämde jag mig äntligen för att jag blev färdig med den här tomten. Och jag blev supernöjd med hur den blev faktiskt. Mycket nöjdare än vad jag trodde att det skulle bli. För jag trodde jag skulle göra en mycket tråkigare tomt när jag började. Jag hade ganska låga krav på mig själv. Men det blev supersnyggt. Och jag längtar verkligen efter att få spela den här tomten med Annika. Och se om det blir någon röj. Eller om det kommer mycket tonåringar dit. Och hur det nu blir. Vad som kommer att hända. Så tills nästa gång vi ses, ha det så bra så länge. Hejdå!